Ja, där är vi. Ja, där är vi. Hej. Kul, kul. Hallå allihop och välkomna tillbaka ska ni vara till Jasp Gamer. Hej. Väldigt exalterad. Ja. Försökt i alla fall. Men varmt välkomna ska ni vara. Idag ska vi spela spel. Jaha, ska vi? Åh fan. Ja, ska vi spela spel idag? Ja, det var oväntat. Vad fan snackar du? Ja, jag vet. Ja, idag ska vi spela ett gammalt spel. Ja, vi spelar ju aldrig gamla spel. Vad fan? Spelar ingen alltså jag. Nu jag har faktiskt försökt spela lite nya spel i sista tiden. Ja, du har varit duktig. Ja, din jävel. Men det kan ni få se mer av. Jag tänker fan köra mer moderna grejer. Men det är inte det vi ska göra idag, för nej. Nu är vi tillbaka till det gamla vanliga. Gamla skitspel. Men vad ska vi köra då? Ja, det här. Fan är det? Det är Robin Hood. Fast ja, det är från TV4s Lattjo Lajban. Så det är inte, han är en räv, så det är inte Disney Robin Hood alltså. Nej, nej, det är inte. Det är en rip-off! Det är en rip-off! Det är en jävla rip-off! Ja, det är inte från han som vi känner igen, från Skerbodskogen. Fy fan! Utan det här är svenska CD-ROM-spel, Robin Hood. Det är riktigt illa när TV4 bara snor idéer. Robin Hood i stavningsskogen. Vilket år är det här ifrån? Det är från 99. 90, oh, oj, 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 fin årgång. Ja. Då var man bara 8. Och jag var 7. 8 somrar gammal. Ja, precis. Då var man inte med i svängarna. Nej, det ser fan för jävligt ut. Ja, det ser inte bra ut. Nej. Men det är därför vi ska spela det. Ja. Ja, då går vi på en nostalgitripp då. Eller ja, inte för oss i alla fall. Jag har aldrig kört det. Nej, inte jag heller. Nej. Men jag hittade ju, jag bara råkade snubbla på det på någon loppis i Örebro. Det kostade väl inte 149, hoppas jag. Nej, det stod 149. Men för det är fan dyrt. Ja, det var när det var nytt. Eller jag vet inte hur gammal den appen är. Men jag betalar 20 spänn på loppis i Örebro. Det låter mer realistiskt faktiskt. Jag hade vägarna förbi för någon månad sedan eller två. Och så hoppade jag in och tänkte, ja, den här second handen har inte jag varit inne på förut. Den tar vi. Ja, och då hittade jag det här bland annat. Och några andra spel som vi kommer köra någon annan gång. Ja, men ja, det var väl det. Nu kör vi. Ja! Wow! Ja, det här ska väl bli Lattjo. Håll käften. Nu spillde jag te på mig själv. Ja, vad fan gör du? Det var ju fortfarande skitvarmt. Titta, man kan be om hjälp här. Vi behöver ingen hjälp, vi är proffs. Robin Hood i stavningsskogen består av två delar. Klicka på Robin Hood IK. Robin Hood. Ikonen. Ikonen, det ska vara ett bindestreck. Ja, men det är bara... För att rädda Mario. Särskrivning. Styra bildagenterna och hoppa med skift. Ja, då behöver vi tangentbordet sen. Ah, ja. Klicka på stavningsspelet. Klickar du på stavningsspelet så ska du hålla tungan rätt i munnen. Och stava rätt. Och hitta en gömda slant under en av kropparna läste jag för. Kropparna. Tryck escape för att komma tillbaka. Vad mörkt spel det hade varit. Jag la ju undan tangentbordet för jag trodde inte vi skulle. Men vi skulle till en behövare. Jag trodde du fel din idiot. Ja, men vi tar väl Robin Hood tycker jag. För vad fan, jag vill inte spela stavning. Nej, skit i det. Det är Robin Hood vi är här för. Jag visste inte ens att det fanns något mer på den här skivan. Robin Hood, jag vet. Åh, jävlar! Jag trodde han dog där. Ja, fan. Han bara föll ner. Kan höja lite, ja. Vad är det för mor? Vad i helvete? Vad fan? Vad är det som hände? Varför vickar de på höft? Kolla, vad ägg. Vad creepy. Vad fan? Vad fan är den där fågeln? Vad gör han där uppe, ja? Och så kolla den då. Det ser ut som att den har dratt upp sina typ så här, kallingar. Kolla den som bara... Ja, jag ser. Lejonet ser ut som ett pervo. Ja, lejonet är bara äckligt och creepy. Och den där, eller ja, female-lejonet där är också jävligt creepy. Viftar på höften. Nej, fy fan. Vad är detta? Usch.
Och den där och aporna ser ju bara allmänt skumma ut. Ja, fy fan. Och fågeln där uppe, det är som att den typ suger på bokstaven. Jag trodde bara han satt och dry hampa ännet där eller någonting. Ja, nu kanske han också gör det för sig. Jaha. Ja, här går vi med. Vad gör vi? Vart är vi? Jag har ju fan ingen aning. Vad är... Du, timeboard har lite längre sladd. Du kan sköta piltangenterna, sköter jag musen. Mm-hmm. Just nu gör man inget. Jo, här är musen. Jag har en trollstav. Okej. Man ska nog trycka på... Mm. Hej Robin. Har du hört att kungen har kidnappat Marion? Åh nej. Marion. Marion. Du, när du ändå håller på, passa på att samla in sådana här säckar svenska, med pengar till alla de fattiga som bor i staden. Snyggt också. Bara, har du hört att han har kidnappat Marion? Marion. Säger det så jävla casual också. Det är någon som har blivit kidnappad. Det är väl inget casual med det. Det händer ingenting. Kanske bara ska gå vidare. Jaha. Men... Ja, för nu laddar det ju. Ja, men nu, de andra... Okej. Okay. När du nu sätter igång och spelar, glöm inte att du måste hitta nyckeln först. What? Det gör att du får tillåtelse att plocka upp alla säckar. Fan, vad jag knappt hörde vad han sa, men okej. Okay. Nej, alltså... De har ju... Rösterna är väldigt låga. Varför hänger det korvar på väggen? Ja, ingen vänster, ingen höger. Och ingen vänster, och ingen höger. Och ingen vänster, och ingen höger. Och ingen vänster, och ingen höger. Ja, barn, nu kan vi gå över. Va? Va? Jag tryckte på han där uppe. Ja. Och då gå över. Vänta, jag ska trycka på apjäveln. Det händer ingenting. Nej. Skänk en krona till Tvättbjörnarnas riksorganisation. Det är de som kämpar för att vi ska ha hela byxor. Alltså, ibland pratar de skithögt och ibland pratar de lågt. Och så är det skum gitarrmusik som bara loopas hela tiden. Alltså, det är så jävla mycket skit. Vad ska man trycka på? Oj, ingen. Vem fan är du? Om du får problem på pilbanorna får du komma tillbaka hit, så ska jag väl slipa dina pilar. Så får vi se om det inte går bättre att träffa på penningsäckarna. Okej. Huh? What? Alltså... Ah! Det där är ju K. Ja, eller Sirväs heter han ju i Robin Hood, ja. Jag vet inte vad vi gör. Vänta, de där säckarna ska vi nog ha kanske. De är la... Nej. Men vad betyder det här? Jag vet inte. Jag fattar inget. Skjuter säckarna, så var noga med att du skjuter rätt. Därför du har bara ett begränsat... Så jag skjuter dem? Man hör ju ingenting typ. Nej, alltså instruktionerna är jättelåga. Ja, och alla karaktärer är jättehög volym på rösterna. Har du fastnat eller? Nej. Aha, här är någonting. Jag fattar ingenting. Ska jag trycka på... Oj. Ja, du kan hoppa. Ja, tydligen. Men det var ju platågrejer där borta man kunde hoppa upp på, tror jag. Det här är för barn. Ja. Barn fattar ju fan. Alltså, vi fattar inte vad som pågår. Hur ska barn fatta det här? Ingen aning. Där. Hoppa upp på den platån han är på. Nu. Men varför kan man inte plocka upp säckarna? Jag vet inte. Det är bara att... Ja. Ingen aning. Jag kan inte plocka upp dem. Det är inte att du ska... Han sa något om shift. Eller det var hoppa kanske. Ja. Vad var mellanslag då? Ingenting. Gå till moroten. Tryck på mellanslag. Okej, hoppa ner till säckarna igen. Mellanslag. Nej. Nej. Man måste ju göra något med säckarna. Man ska ju samla mynt. Ja. Tryck på escape en gång. Tryck på hjälp då. Får vi kolla. Består av två delar. Klicka på Robin Hood-ikonen för att rädda Marion. Styr med piltangenterna och hoppa med skiftknapp. Det står bara det. Ja, det står bara det. Oj, oj, oj. Nu har jag suttit här snart i 3 dagar. Jädra sig en stockholmare det var. Varför? Han suttit där med en sån trinjavån. Har du hört att kungen har kidnappat Marion? Du måste rädda henne. Har du hört att kungen har kidnappat Marion? Passa på att samla in såna här säckar med pengar till alla de fattiga som bor i staden. Ja, vi ska samla dem. Ja, säckarna. Vi ska samla dem. Men hur samlar vi dem då? Ja, det går ju inte! Fan! När du nu sätter igång och spelar, glöm inte att du måste hitta nyckeln först. Det gör att du får tillåtelse att plocka upp alla säckar. Vi ska hitta en nyckel. Okej. Okay. Det är därför vi inte kan göra något. Men vad fan? Vadå hitta en nyckel för att plocka upp säckarna? Ja, jag vet inte. Varför ska man... Där uppe är nyckeln. Där!
Okej. Fan, vilken jävla bullshit. Ja, vad ska nyckeln göra för skillnad? Den låser väl för fan. Men vad fan? Den låser upp funktionen. Ja, jättelogiskt. Nu kan vi plocka upp säckjävlarna. Ja, det var bara gå på dem. Ja. Ja. Fanns det mer här nere eller? Fan, ja. Ja, det gjorde det fan. Var det inte fler där uppe? Jag tror inte det. Gick det inte hoppa mer till höger? Jag vet inte. Det var det bara jag. I don't know, man. Där. Oh, man ser ju ingenting. Du kanske kan hoppa, eller ja. What? Det fanns där också, tydligen. Ja, alltså det är så jävla svårt att se. Det är sånt jävla plotter. Det är så mycket bröt överallt. Konstiga jävla djur och... Där har du en p... Oh, nice. Oh, där du. Det är bara att jag ser ju inte vart jag... Men vad... Jag var fast mellan tid och rum. Men hur många säckar är det då? Jag vet inte. Det är ju bara en counter där uppe. Vi har plockat upp 11 än så länge står det. Vad det är? Var 11 av hur många då? Ingen aning. 143. Ja just det, 11 av 143. Vart är de? Jag ser inte. Om de är nedanför mig ser jag inte vart de är. Jävlar. Fan, jag är... I'm on a roll, man. Ja, det var inga mer. Tror jag inte. Tror det är allihopa. Eller ja, där hade du visst några. När du skjuter säckarna så var noga med att du skjuter rätt. Därför du har bara ett begränsat antal pilar. Skjuter säckarna? Vadå skjuter? What? Ska du ha pilen? Ska du ha musen nu? Nej. Nej, det är du som skjuter. Det är jag. Vad fan, varför skjuter du på säckarna? Då får du då för fan inga pengar. Nej, shit! Ja, nu har du bara... Du har slösat alla pilar. Du hade ju bara 7 pilar, eller vad var det? Käften! Det är slut nu. När du nu sätter igång och spelar, glöm inte att du måste hitta nyckeln. Vad fan, jag får börja med. Du failade, det blev game over. Come on! Men okay, jag kan ju köra en gång då. Kan ju turas om lite. Gör det, jag kan dricka lite te. Ja, ta en liten paus. Det lät som att du behövde det. Ja. Ska jag skjuta med skift? Ja. Fan. Jag ska ju ta alla 10 säckarna antagligen. Ja. Nej, va? Det här var ju svårt. Du får inte göra hur många fel som helst. Du måste verkligen tajma det och räkna ut. Jag fick 2 där nu. Ja. Okej. Okay. Men det kommer ju inga. Vilka mellanrum emellan dem? Hallå? Det där var en waste. Eller reflexer alltså. Du ligger ju på plus. Ja. Ja. Du klarar det. Oh, fy fan. Robin Hood. Nu är vi på nästa del. Oj, det var visst en grej där. Nu får jag inte plocka upp säckarna igen för att jag måste hitta nyckeln igen. Vad fan? Men är du det får landa där. Men du får landa. Vad i helvete? Nej, det här är inte okej. Vad fan är det som pågår här? Det är väldigt konstiga saker. Ja, men jag skulle gissa på att nästa nyckel också är längre upp någonstans. Så du får gå till början, tror jag. Alltså, det är så jävla fult när han hoppar. Han liksom skuttar. Alltså, det här är Dingo Pictures varning. Ja, just det, jag kunde inte ta det. Oh, nej, inte än. Du ska nog så långt räva. Upp. Du ska söka så långt upp som möjligt för att hitta nyckeln. Om man ska gå på vart den förra var. Lite störande att det är samma korta gitarrgrej som bara går om och om. Hur många sekunder går den? Jag kan räkna. Nej, dit ska jag. När det blir en paus så kan jag räkna. Åh! 18 sekunder är loopen på. Okej, okay. Jag har hört kortare. Ja, jag har hört 5 sekunder eller någonting. Okej. Okay. Vart fan är nyckeln? Ja, men den är ju så långt upp som möjligt. Du kunde ju gå ännu längre upp där borta förut. Nej, det stod stopp där. Ja, jag hängde inte med för jag höll... Där borta? Ja, men vad fan, då var den ju där. Då hade jag ju bara behövt gå dit. Varför är det så jävla mycket folk? Och varför hoppar jag... Vänta. Vad är det för någonting där uppe? Vänta, hur fan funkar det här? Varför? Det är bakom. Jag hoppar bakom dem. Ja, fast han sitter på
fattar inget. Det här spelet är fan f***at. Det är inte logiskt i alla fall. Nej, de har... det här är broken as f. Vad fan? Min telefon. Jag gillar att jag kan hoppa så. Och sen... Du bryter fysikens lagar. Ja, that's me. Men... det tar ju stopp där uppe. Man kan inte hoppa för högt ibland. Det tar ju stopp där uppe. Ja, det är osynlig vägg. Men röv! Jag menar, oj. Va? Vad fan säger du? Sass. Det här är... Jag vill ju kunna se vart jag hoppar. Nu så. Det var ett bra spel du valde idag. Ja, det var ett jätte... Ja, men det gick bra. Kolla, där har en ugla som verkar sjuk i huvudet. Såg ut så i alla fall. Ja, men vad fan? Ah, shit, eller... Ja, vi har redan byggt upp ett hat. Alltså fan, varenda jävla gång. Man kan ju inte se vart de är när man hoppar neråt. Man ser ju bara de som är uppåt liksom. Sluta hoppa upp hit. Nu börjar det bli pissgömmet så du vet. Ja. Ja, nu har du kommit en längre än förra gången. Jag trodde du skulle skita sig. Där är den. Det var den sista. Ja, ja det var det. Åh, Vilken tur. Får du den där pilgrejen igen nu då? Eller? Antagligen. Ja, det har du. Det är bara det här, eller? Ja, nu är det jobbigare. Nu ska du träffa 13 och du har bara 15 pilar. Men... Oh, jag fick fan två. Nej, har du fuckat bort den? Nej! No! Nej! Nu måste du träffa alla. Ja, jag får inte fucka upp det här mer. Nu får du verkligen... Så fort jag ser den där uppe så skjuter jag. Då brukar det gå. Nej, jag tänker inte. Nej fuck! No, no! Nej, vad gör jag? Du sa precis att du inte skulle frasta dig. Nej, liksom, jag gjorde så... det. Fan. Rumpa. Det var ditt triggerfinger som gick igång bara. Det var så många som kom på en gång. Ja. Får jag göra... Vänta. Måste jag göra om ja, det där? Ja, du kommer... Ja. Nej! Okej. Okay. Ha det så kul. Ja. Okej. Okay. F this. Jag vill inte göra den där pilgrejen. Vänta tills du ser den. Så fort den dyker upp där uppe så kan du inte missa. Jag tror det kommer hur många säckar som helst. Alltså försöka ha tålamod. Ja, wasta inga pilar. Nej fan! Men du skulle ju inte wasta! Jag vet! Fan! Nu gjorde du som jag. Ja, jag gjorde det. Nej, jag väntar. Fast fan, det går på tid också! Ja, men du har tid. Nej! Nu får du inte f***a upp mer! Wait. Please. Tiden går. Nu! Nu! Men kom igen då! Men kom igen, ge mig dem då! Tiden går ut! Nu! Ja! Men skynda dem! Vad fan. Kolla, det går inte att vänta heller. Men vad fan. För de är så jävla snåla också. Men vi tycker... Okej, men jag vet vad jag gör. Men kan man inte gå dit bort direkt? För du har ju samlat en jävla massa. Ja, det har vi ju för sig. Men vi provar då. Ja, prova för att se. Nej, du måste samla säcken. Men vad fan vad jobbigt det här var. Ja, jag ska bara spida mig genom skiten. Försöka spida mig. Lycka till, tänkte jag säga. Spida. Ja, ska försöka. Ja, fucka inte upp det här nu. Nej, men jag kan inte vänta för mycket heller, men jag ska försöka. You have one job. Ja. Go. Kom igen. Nej, jag vågar inte. Nej. Det ska du inte göra heller. Go. Kom igen. Kom igen. Ja, kom igen. En till. En. Yes! Ja! Yes! Jag har aldrig mått så här bra hela mitt liv. Åh, en ny bana. Varsågod. Okay. Nu ser jag fan få vila lite. Kolla på den där apan. Fan gör han. Den ser nästan äcklig ut. Vad menar du med nästan?
Okej, den ser äcklig ut. Jag ville vara trevlig mot apan, men okej. Okay. Alltså... Alltså det är så... Ah. Vad fan händer med den där borta? Det är en skallerorm. Han håller på att få en ström. Ja, det är logiskt. Han lät som jag gjorde nyss. Det är ingen nyckel här borta, va? Tänkte lika bra. Alltså allt i det här spelet här är helt vrickat. Här kommer du inte förbi förrän du har nyckeln. Här kommer du inte förbi förrän du har nyckeln. Nej. Men vad fan. Vi ska göra jag trodde nyckeln var för att samla pengar. Jag kommer inte förbi förrän du har nyckeln. Åh jävlar vad pengasäckar det var där uppe. Ja, det är ju dit vi ska. Ja. Vänta, hur kommer vi upp här då? Det är så jävla långt emellan. Men man kan också kalla det för pung. What? Ja, man sa ju det förr. Pengapung, ja. Ja. Ska vi slå? Det är en pung! Man brukar ju säga, ska vi slå våra påsar ihop? Då menar man ju sina pengapåsar. Ja. Sen att... Jävla många det var där. Ja, det här är så jävla stort nu. Helvete. Vi ska säkert upp hit. Ja, jag tror inte du kommer så dit. Jo. Jag tror du kommer åt andra hållet på. Eller kan du klara dit upp? Jag tror det. Det måste gå. Ja, det gjorde det. Creepy. Den landar med tårna. Åh, där är nyckeljäveln. Där är den. Ja! Jag hade rätt. Ta det åt andra håll. Ja, jag måste ju ha dem här också. Ja, just det. Du ska ju ha dem. Jag får ju ändå gå ner och... Ja, jo, i och för sig. Där var det igen också. Det var inga här borta, va? Jag tror inte det var någon på marken. Nej. Jag har bara galningen där. Där var jag. Ja, då ska vi se hur det här går då. Vad är det för fel på dig då? Förstår han och smeker sig. Ängslut. Jag längtar tillbaka till kolmånen. Ah! Det var mycket roligare. Det kan man längta... Den gav dem en massa mat. Det kan man... Men här i Kärvårdsskogen finns det ju ingenting. Varför? Jag längtar tillbaka till kolmånen. Det låter så jävla... Vad heter det? Vad fan heter det? Det låter väldigt amatörmässigt skulle jag säga. Okej. Okay. Han längtar tillbaka till kolmården. Hur kan man lägga tillbaka till att vara innanför stängsel och fånga? Ja, men vänta lite nu. Kolmården ligger i Sverige och han är i Körvårdsskogen. Ja. Ligger i England. Vad långt han åker. Ja, helvete. Kommer in genom dörren. Jag tror jag hittar alla säckar. Ja, vad är det nu då? What the... What? Ja, det är prins... Ja, det är ju Marion. Ja, jag har fångat Marion. Vadå, jag spelar slut här. Vad långt det var. Hjälp, Robin, hjälp! på tal om amatörmässigt. Hjälp, Robin, hjälp! Men vad fan? Men vad fan, varför kom det här igen ja, nu då? Ja, det är ju bara det här igen. Ja, vi ska väl... Ja, det är 19 säckar. Oh, jädrar, och du har fortfarande inte mycket tid. Du har samma tid. Nej, kom igen. Ge mig säckarna då! De fuckar med dig, de ger inga säckar. Nu jävlar. Ja, nu får du fan... Ligga i här. Ligga i här, ja. Ja, men du kan ta det. Det är 10 sekunder kvar. Nej, du kommer inte ta det. Det är fan. För de kommer jävla smälla. Nej, alltså jag var fan och skickade mig dubbla. Nej! Fan, det är bara en kvar! No! Men herregud! Fast nu är vi här igen. Ja, måste vi inte spela om allt? Vi bara hamnar... Ja, det kanske är som en slags checkpoint här. Jag hoppas det, för då kanske vi bara kan göra om den igen. Hjälp, Robin, hjälp! Alltså... Låter så dåligt. Så åker hon iväg? Ja. Varför? Ja, det är det igen. Ja, men kör. Jag ska prova. Nu är det 20. Jag ska prova att skjuta lite mer neråt, för då har jag mer tid på mig. Ja. Jag sköt inte. What? Jo, nu sköt jag. Ah! Ja, du kanske har mer tid om man tänker så, ja. Yeah. Ja, det där känns... Nu har jag... Har du fått in något nu, tycker du? Jag tror det. Nu ser jag. Har jag mycket mer längre tid på mig och... Ja, jo. Det kanske är så här man ska göra. Ja! En till! Ge mig en fucking till! Ge oss en då! Yes! Ja! Nu ska vi se. Det här vi arbetat hårt för. Paja spelet. Nej, det fortsätter! Kolla ko! Den kon såg ju väldigt glad ut.
Nej, nu har jag fått nog. Jag har suttit här och mjölkat i flera dagar. Jag ska starta ett nytt företag. Jag tror det ska heta Arla. Och jag ska börja sälja mjölk i tetraförpackningar. Det är vad är det här för spel? Ja, men det är han som startade Arla uppenbarligen. Ja, det var det då. Jag ska sälja i tetraförpackningar. Arla grundaren. Ja, att du ska spela kula med mig, det har du ingen chans till. Varför är det så jävla dålig ljudkvalitet? Varför? Jag vet inte, de har fan spelat in det här med röven. Logis. Nej, spelet var inte slut. Fan, bullshit. Nej, vi blev bara helvete, vad fan. De bara teasade oss där förut. Det är ju nyckeln. Vad fan händer det? Nej, stryper ju sköldpaddan. Åh, nu får du faktiskt vara så schysst och ge mig ditt skal, för jag behöver det som sköld. Men vad fan? Åh, nu får du faktiskt vara så schysst och ge det mig Elvis ditt skal, där borta också. För jag behöver det som sköld. Ja, gå ditåt. Där. Wabba-bluba. Kolla bolgen där nere. Wabba-bluba. Jag hatar fan allt. Varför är den jävla... Den där hör hemma fan i Afrika. Ja, det är en gnu. Ja. Oh, nej. Det är skar in i ör. Vad fan är det där då? Det är broder Tuck. Jo, men den där slimmade jäken. Jag myr i kalsongerna. Vad sa han? Vänta lite. Åh, hjälp! Jag myr i kalsongerna. Jaha, myror. Stå still allihopa där inne i rocken då. Hur ska ni kunna tro att vi ska kunna tycka ihop lite pengar om ni kör precis som ni vore hula-hula-dansare? Hela det här spelet är ju bara något hopkok av massa dåliga idéer. Ja. Jag blir fan arg. Men du, jag vill ha den här karaktären i ett spel. Jaha, och så kommer en annan. Jag vill ha min karaktär i ett spel. Ja, men ska vi inte ta alla kassakaraktärer och kasta in dem i det här spelet? Ja! Vad fan? Och så använder vi en Nokia 3310 och spelar in alla ljudfilerna på. Jag tror inte man kunde göra det på 3310. Nej, men de kanske hackade den där eller något. Oh, där tar taket slut. Oj, men inte längre. Jag fattar inte, vad ska jag göra? Ingen aning. För det leder ju ingenstans. Ska man gå vidare här kanske? Nej, ska man inte. Det gick inte. Där är ju nyckel. Ja, jag vet, jag vill ju ta den. Där är nyckeln. I början. Men vad fan, jaha, det var när den där stod på taket där förut. Jaha. Och då, sen gick han ner, han stod här uppe. Aha. Och då knuffade jag ner honom och då gick han antagligen dit bort och ställde nyckeln där. Ja, fråga mig inte. Okej. Vad ska jag göra då? Jag antar att jag går till höger då. Ja, antar det. Ja. Nu ska vi gå till bilen igen. Vad kul. Skjut neråt nu istället då. Ja, alltså ibland skjuter jag inte. Nu. Vad är det inte skift? Jo, det är det ju. Funkar inte. Oh no. Nu kom det. Ja, men nu är det ju redan. Ja, vad fan är det där om? Ibland knölar det. Det är buggigt. Spelet är inte färdigt. De rushade det för att få ut det på releasedagen. Spelet är inte färdigt. Oh, jävlar. Vad det kom på så där. Undrar hur bra det här sålde. Stackars de jävla ungar som fick sitta och köra det här. Fy fan. Jag hade hatat mitt liv. Jag kommer inte klara det. Det är bara för att det f***ade jag. Ja. Tyvärr. Och så får vi inga säckar nu heller. Nej. Nej, det får vi ju inte då. Nej. Vad är det här? Nu funkar det i alla fall. Ja. Underlättar ju lite. Det är ju trevligt. Det är alltid kul när saker funkar. Men du tog den sista där va? Ja, jag tog den. Jag har med ett skills, jag har inte slösat någon pil. Jävla proffs. Kom igen nu då, nu är det inte många kvar. Nej, fyra. Men om spelet funkar runt vid er i något så... shit. Nej, det här fuckade jag upp. Ja! Ja, det var, det var slut där. Det var färdigt där, okej. Okay. Tacka. Nej, men vad fan. Ja, nu är vi efterlysta. Oh shit. 10 000 ören. Alltså det är så löjligt. Hitta nyckel för att ta upp påsjävlarna. Ja. Varför? Vet inte. Det hade varit make it more sense. Bara, du måste hitta en ryggsäck för att kunna typ ta med dig säckarna. Mm. Eller vad fan som helst. Måste hitta... Nu drunknar du. Japp.
Men vad fan? Vad börjar jag på det? Och nu funkar inte den här igen. Aj, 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 aj. Inte bra det. Det här funkar, men inte... Men vad fan? Är det någon jävla penalty det här att man inte får skjuta, eller? Nu kommer det. Nu funkar det, men det kommer ändå inte göra något. Nej, alltså... Jag fattar inte. Nu funkar det inte igen! Nu kom det. Det här är ju meningslöst nu. Ja, det är det ju. Om inte det kommer en jävla massa säckar på rad då. Ja, just det, men det gör det inte. Man ska du ta och hänga sig själv? Ja. Ibland. Men vad fan? Alltså, det är så jävla fuckat ibland. Det är trasigt spelet. Ja, det är så jävla broken. Helvete. Ja, där tog tiden slut. Ja. Det blir lite problematiskt då. När det inte funkar blir det ju så. Alltså, det slutar ibland. Men vad fan, eller? Ja, nu får jag inte wasta fler pilar. Nej. Ja, det kanske går. Men vad fan, ge oss då? Ja, så. Ah, shit. Ja, nu har jag ju f***t upp det. Ja. Jag har ju wastat en pil. Ja, det är ja, nu är det ju lönlöst. Stopp. Varför funkar det inte för? Jag vet inte. Vad är grejen? Det knölar. Ja, nu är det inte. Har du så, ja. Har du så jävla kul? Ja, kul och kul. Får vi se. Ska vi... Prova skjuta en gång nu, får du se. Ja, jag vågar inte slösa. Alltså, kan jag ju. Ja, jag kan. Ja, okej. Okej. Ja. Snälla, men ge mig säckar nu då! Vad i helvete? Jävlar. Hallå? Nu funkar det fan. Ja, men det jäkla mellanrum mellan säckarna nu. Nej, jag hinner inte. Jo då. Ja, jag får ju ingenting. Ja, men om det kommer en... Alltså, ja, det måste ju komma en drös för att det här ska... Ja, nej, jag, jag fattar nu. Har du för få pil? Ja, ja, jag ballar ur nu. Kolla, nu har jag tappat det. Det hade antagligen gått om, inte, om det inte hade... Ja, jag visste. Det måste ju göra så om det inte kommer säckar. Då måste de ju skicka en hel jävla drös på slutet. Ja, då går man igång på knappen nu. Ja, men ge mig nu då! Du till på 10 sekunder. Ja, men ge mig då! Ja, fan. Men vad fan! De fuckar ju med oss. Ja. Det här är ju... Nej, fy fan. Så jävla... Fy fan vad pissigt. Ja, jag kan. Det är ju så jävla douchigt det. Alltså, fuck this. Och vad är detta? De bara, du träffade inte när det kom 3 på rad. Nej, för det gick inte. Nej. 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 Han vägrar. 4, kom igen. Kom igen. Ge oss då! 2 till. Men kom igen, skynda. Men herregud. Nej. Oh, nej. Fan! Det var verkligen... jag försökte skjuta uppåt. Ja, men vad är detta? Fan. Det är inte så att du råkar ha digestiverkex eller något här nere? Det finns rund och god. Ah, fan, jävla rund och god. I frysen då, eller? Ja. Alltså, vad fan? Vi har ju en mikro, sluta whina. Ja, jag undersöker den så länge. Ja, gör det. Spela på du bara. Ja, det kan jag göra också. Du kan mikra... Du behöver inte mikra den ena. Du vill inte mikra. Nej, jag vill ha den frusen. Det är något fel. Det är okultiverade svin. Det är... Kul om jag klarar det här nu medan du är borta. Kom igen nu då. Och så varför skjuter han inte när jag kör? Ja, den sköt när jag körde. Alltså, jag... Varenda jävla gång. Varje gång jag kör så säger han bara... You. Du får inte köra. Eat my ass. Ja, nu, nej, det är jag redan wasted pillarna. Alltså, jag blir så jävla arg. Varenda jävla gång jag kör så knölar det. Men, det är frost. Ja, men får vi skrapa av frosten, vad fan. Ja, frost är gott det också, men det blir lite väl mycket. Ja, jag var så kåt då. Thank you. Jag provar, jag kör din stil och ser om det är något att ha då. Ja. Första gången jag provar fruset bröd. Vad är det här? Ja, men så jag stänger här. Ja, det funkar inte jag. Nej. Oj, nej. Nu råkar jag trycka escape. No, säg inte att det är från början nu. Nej, nej. No! Fan. Vad fan. Vi kan inte köra om från början. No! Styr Robin. Hur fan tuggar man i det här nu då? Nej, Robin.
Har du hört att alltså... kungen kidnappat Marion? Du måste rädda henne. Och alltså, vad fan? Har du poängen kvar? Passa på att samla in sådana här säckar med pengar till allting. Jag har ju använt det. Jag är så jävla arg just nu. Alltså, fruset bröd. A few moments later. Ge oss! Ja! Två till! Ja! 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 Yes! Vänta, vad fan? Vänta, vi har klarat det. Vi var ju här förut. Det här har vi gjort. Nu är det 10 000. Nej, det var det. Ja, men det var jag. Du drunknade här förut. Och då kom vi tillbaka till den. Ja, just det. När vi gjorde det typ första gången eller någonting. Just det, jag får inte drunkna. Nej, för då får vi köra om den här skiten. Och sen fastnade vi i det förut, ja. Så vi klarade det faktiskt en gång förut. Ja, det gjorde vi. Ja, det gjorde vi. Fan, fastnade vi så jävla mycket. Jag vet inte. Jag tror att det är lite som du sa förut. Att det är spelet som fuckar med oss. Han sån här sån här tur på något sätt. Ja, så ja, det, jag vill ju verkligen inte hamna i vattnet. Nej, för då... Ja, eld känns inte heller bra. Ja, fast det gjorde ingenting. Det var inget som skadat. Men vart fan är nyckeln? Där är nyckeln! Där är nyckeln. Ja, och det var jättemånga säckar där. Alltså, vi måste gå tillbaka så jävla långt. Ja, fan. För att... Och du får inte drunkna nu heller. Nej, jag får inte göra det. Det var inget här uppe, va? Nej. Åh, och så är det där sjuka. Du ser ju inte vart plattformen är. Nej, jag ser fan inte. Piss! Okej. Ha! Right. Ja. Det var ingen säkert, nej. Nej. Nu kan du väl ta dig upp och... Nej, det var lite här uppe. Shit. Det är inget här uppe. Varför är det ens plattform här? Nej, det är ju inget här uppe. Nej. Men va? Inte drunkna. Det var här du drunkna förra gången, tror jag. Okej, nu har vi fan tagit alltihopa. Klara. Nu vill jag bara gå så långt bort du kan. Nu är vi vid slottet. Vi måste ju fan vara nära. Ja. Tack och lov. Nästa då. Det stör mig fan. Okej. Klara. Vänta, står han fiska med korv? Ja. Fan är felet. Eller han kanske vill ha pirajer. Undrar vad man får när man metar med korv. Den här jävla gitarrmusiken är. Nu är vi framme. För att jag gillar gitarr. Åh, jävlar! Åh, 28 nu. 5 till, 4, kom igen. Ja, kom igen. Missa ingen 3, bara. 3, 2, 2. 1, ja, ja! F***ing hell. Är vi slutet nu, eller? Ska vi rädda hon, den där Marion? Nu är vi ju i... Nu är vi i slottet! Vi är utanför slottet fortfarande. Ja, jo, men vi är ju vid slottet. Alltså, kolla. Men vad fan? Vad fan är det som händer? Allt är ju helt weird. Egentligen ska man ju trycka på alla de här, men jag orkar Nej, fan inte. Nej, vi är trötta nu. Där. Där fick jag. Vad fan, du fick ju inte alla där. Nej, det är nog hans. Men vad fan? Sicken jäkel. Sicken jäkel, ja. Så bara kolla så det inte var någon här borta när vi började. Det här tar aldrig slut. Här verkar det inte vara något man kan... Helvete, vilken shit-tand det var där uppe med säckar. Ja. Bara, jo, det kan det vara. Fast det var ingen där nere nu, jag hoppas. Nej, tror jag. Ja, det var också den säcken du inte skulle ha. Vad fan är det? Vänta, vad gör han i fönstret? Det ser lite äcklig ut, tycker jag. Ja, det är skönt att jag slapp skogsscenen idag och fick komma in i slottet, för jag hörde att det regnade i Körvårdsskogen. Möss som slåss. Jävlar. Åh, nej! Åh, inte en sån här grej. Jag kan nog bara gå över till den kanske. Ja. Nej, nej, men man... Du kan nog inte gå. Okej. Shit. Ja, jag klarar det. Nu, bossfight. Bossfight. Han ser ju inget när kronan sitter så. Du har inte en chans. Du kommer... aldrig att kunna rädda Marion. Okej. Men vad fan är det? Men vad fan? Ännu mer sånt här. Herregud.
får jag fan inte ens. Nej, för de försvinner där. Mm. Och nu får du inte missa någon mer heller. Och det gjorde du. Ja, det gjorde jag. Ja, det är ingen idé. Ja, vi får se. Han måste göra om hela jävla slottbiten nu. Ja, det måste. Nej. Nej! Eller? Nej, du är här nu. Ja, du är här. Du har inte en chans. Du kommer aldrig kunna rädda. Håll käften! Du kommer aldrig kunna rädda Marion! Åh, bara tre till. Ja, men snälla! Kom igen! En till! Ah! En till! En till! Ja! Yes! Marion! Marion? Ja, Marion! Åh, Robin, vad glad det blev att du lyckades befria mig. Åh, puss på dig. Vad fan! Fy fan, vad äckligt. Åh, puss på dig. Det är nog slutscenen. Jag kollar vad glada alla är, de har pengar överallt. Fan, vad det här slottet är inklippt med... Ja, fan, vad fult, eller? Ja, nu räknar du ihop alla pengar. Ja, det räknar ner till noll där nu. Titta, alla pengar pungar. Nu kraschar det säkert. Ja, vi rullar efter texter. Yes! Nu blir jag snurr i huvudet. Ja, det var Robin Hood, gott folk. Ja, vad kul. Nej, det var det inte. Nej, fy fan, vilket jävla skitspel. Det var bara som en jäkla chore alltihop. Ja, så vad får den för betyg? Jag ger den en etta. Av 10 eller vad? Ja. För 1 av 5, då är det ju bättre än 1 av 10 till exempel. Så det beror på hur vi använder för skala. 1,5 av 10 då. Jag kan vara lite generös. 1,5 av 10. För de sa lite roliga saker ibland. Eller, den fick mig att skratta några gånger. Okej, en tvåa. Den får en tvåa. Ja, jag kan vara lite generösare. Jag tar en 4 av 10 tar jag. Jävlar! Men det är bara för att jag tyckte det var kul att se när vi båda blir arga. Jag satt bara och var frustrerad. Ja. Så, nej. Irritationen steg. Glöm inte, gilla, dela. Och prenumerera. Precis. Ja. Annars så blir vi jätteledsna. Ja. Tills vi syns nästa gång, I guess. Ja, när det nu blir. Ja. Ha det gött. Ja, hej då. Hej då. Han hade inga pengar. Fan värt.